Kan gissa att en hel del tonåringar blev riktigt besvikna igår när EU-parlamentet röstade för ett förslag som man ska skärpa kraven för att köra A-traktorer, som kallat EPA i Sverige. Mm. Och då måste man höja åldern. Just det, och idag får de ju bara köras i 30 km i timmen. Det räcker då att man är 15 år. Men när och om det här förslaget nu går hela vägen, ja, då är det 16 år som gäller. I och för sig lite snabbare då, 45. Och man måste genomgå ett svårare körkortsprov dessutom. Vi kopplar upp oss mot två som berörs mer eller mindre av det här. Linus Karlsson som sitter, jag tror du sitter i din EPA utanför Östersund, eller hur? Välkommen till Nyhetsmorgon och välkommen också Sofie Lindblad nere i Kristianstad. Ska vi börja hos dig, Linus? Vad tänker du om det här EU-beslutet? Ja, det blir ju lite svårare för alla vi som bor ute på landet och ta oss till skola och allt sånt där. När man måste vara 16 istället för 15. För det går inte bussar hela tiden här. Så det blir ju mycket svårare för dem som ska till skolan då. Och kanske missar bussen. Så de tar ju sig inte till skolan den dagen. Mm. Och Sofie, vad tycker du om att de höjer åldern? Även om ni två är 16 och inte drabbas så är det ju kanske ni känner många som gör det. Alltså för mig som är långt ut på landet. Så anser att man är med min avtrakt. Så jag tycker väl att reglerna är bra. Att de får gå fortare. Mm. Men jag tycker inte att det håller. Jag har lite svårt att höra ditt ljud bara där, Sofie. Men finns det inte en... Jag menar, det är ju ändå i... Ni kör i trafiken, EPA-traktorerna. Går ju idag i 30 om de då ska gå fortare. Man höjer kravet, utbildningskravet, kunskapskravet. Vad säger du om det, Linus? Finns det inte också en trafiksäkerhetsfråga om det här? Jo, det är klart det finns, men det blir ju bra med bättre utbildning eller vad man ska säga för att ta körkortet och lite mer trafik och snabbare och så det blir inte lika mycket stopp i trafiken då. Mm. Sofie, har ni fått några reaktioner från kompisar som kanske då inte kommer kunna köra nu framöver? Ja, men precis. Jag har några yngre kompisar. Vad säger de då? De har ju varit väldigt taggade på att få ta körkort själva och få köra själva. Och det är ju såklart det blir en liten besvikelse när det inte blir som de har planerat. Mm. Nu tar det en stund i och för sig det här. Det ska ju tas färdigt i EU och sen så ska du hit till Sverige också. Så att förhoppningsvis kanske dina kompisar hinner få det innan det här blir lag. Vi får väl se hur fort det går, maskineriet. Mm. Tack snälla för att ni var med oss. Man förstår verkligen problemet när man bor ute på landsbygden och faktiskt behöver det här som ett transportmedel. Och är beroende av det här. Precis. Mm.